Varmt välkomna. Kom närmare om ni vill. Vi bits inte här framme. Jag lovar, jag mår sig farlig ut, men jag är det inte. Vi går mot en dyr vinter. Kostnaderna ökar för många produkter och tjänster. Räntorna går upp, matpriserna hänger med, som ni kanske noterat. Hur många här inne som ska gå och köpa smör har inte fått en hjärtattack eller någonting åt det hållet när de ser priset på Brigott? Ja, jag har fått det. Så. Men någonting vi också ser kopplat till allt detta, det är att elpriserna stiger och det är rejält. Det är en trend vi ser sedan en tid tillbaka i Sverige och i Europa. Vi har fått ett litet andhål de senaste veckorna. Priserna har varit lägre. Det har varit skönt, tycker inte minst jag. Men det är hög sannolikhet att det här andhålet tar slut och att vi kommer få ett högre pristryck på elmarknaden om inte allt för lång tid, när temperaturerna går ner inte minst. Det riskerar att slå mot hushållens ekonomi. Det riskerar att slå mot företagens konkurrenskraft. Och inte minst är det ett stort problem när vi ska ställa om stora delar av samhället från fossildrift till grönt, rent med fossilfri el. Och hur hamnar vi då i den här situationen att vi har den prisutveckling vi har? Vad har orsakat läget? Vad kan vi göra åt det nu? Och är energieffektivisering en del av lösningen på detta? Det ska vi diskutera här idag. Jag som modererar dagens seminarium heter Carl Bergqvist. Arbetar här som näringspolitisk expert på Stockholms Handelskammare. Jag ska inte prata själv hela timmen, utan jag har med mig en kunnig panel som kan de här frågorna på djupet. Den består av Björn Berg som är vd på Engenic, Jenny Larsson som är vd på Schneider Electric, Henrik Bergström som är head of public affairs på Ellevio, Mitra Pakadam Kiasat som är regionchef på Siemens Smart Infrastructure, Filip Bertland som är Sverigechef på Tibber, Henrik Engdahl som är produktområdesansvarig för el på Stockholm och Louise Ödlund som är professor i energisystem vid Linköpings universitet. Vi kommer dela upp dagens diskussion i tre delar. Vi kommer prata om konsumentperspektivet, företagsperspektivet och sen förutsättningarna för energisystemet. Först och främst vill jag dock välkomna fram Louise Ödlund upp på scenen. Varmt välkommen. Ja, vad trevligt med en applåd också. Du är professor i energisystem, som sagt, på Linköpings universitet. Och också ett välkänt ansikte från debatten här under hösten. Jag tänkte att du ska hjälpa oss bena lite i vad som nu händer. För att många av oss har väl inte minst följt valdebatten för någon månad sedan. Och då var det kärnkraftens fel, var det Putins fel. Varför sticker elpriserna? Det är jättebra och det är väl en bra att man reder ut det lite grann. Men vi är ju en del av en europeisk elmarknad och så länge vi är det så är vi exponerade mot vad som händer i övriga länder. Och är det så att priset på gas och kol går upp, priset på utsläppsrätter ökar, gastillgången minskar, planerbar kraft minskar, vi får ett krig, då påverkar det elpriset även i Sverige och självklart de elpriszoner då som är ännu mer exponerade mot den europeiska elmarknaden. Och det pratades ju väldigt mycket om kärnkraftens roll i det här. Spelar den någon roll i det här? Ja, alltså, det är klart att jag tycker det viktiga här är att vi ska ju självklart producera så mycket el som vi bara kan. Mm. Ska vi använda så lite som möjligt och så ska vi exportera så mycket som möjligt. För det är ett sätt att få ner elpriserna på sikt och även få ner våra kostnader här för elen. Men det viktiga är ju att se energisystemet som en helhet och se att man inte sätter olika kraftslag mot varandra. Vi ska ha alla det som är ett pussel. Alla pusselbitar har sin plats och användningen är jätteviktig där. Jag måste ändå ställa om. Du har jättemycket kloka saker. Jag tänker ändå ställa om frågan. Spelar nedstängningen av kärnkraften någon roll? Så där. Vi testar att trycka upp den. Bra att ni säger det. Hör ni bättre nu? Det är kanske bättre så. Mycket bra, tack. Jag frågar igen, kärnkraften, spelar det någon roll? Eller är det ovidkommande för prissättningen? Nej, men självklart, ju mindre el som vi kan producera i Sverige, ju mindre kan vi exportera och ju mindre så påverkar det elpriserna i Sverige. Och något annat som också har lyfts mycket i den här energidebatten som vi då ska försöka bena ut här, Putins krig i Ukraina där han då har invaderat Ukraina helt enkelt. Har det också en effekt? Priserna så? Ja, absolut. Det har ju påverkat hela gastillgången och det påverkar ju priserna. Så att självklart påverkat för ett krig i närheten. Så att det är flera orsaker. Det är ytterligare orsaker än de jag har frågat dig om som gör att priserna landat där de har landat. Ja, alltså det är som den perfekta stormen. Tillbakagången och efter pandemin är också någonting som har påverkat. Så det är många saker som har samverkat. Och jag tänker planerbar kraft som kärnkraft i Frankrike. Det är mycket som går tillsammans här och nu ser vi den här. Så det är även Frankrike ställer till det för oss i Sverige? Så kan man säga. Vi är ju alla en del. Vi är en europeisk elmarknad. Vi påverkar varandra. Och den går från Spanien till Norge? Ja,
det finns kablar ganska mycket. Det finns ganska mycket kablar. Om vi nu tittar lite framåt då, vad tror du om vintern? Jag tror att de här höga priserna kommer ju självklart kvarstå. Vi kommer att se fluktuation på elpriserna. Det kommer att vara historiskt höga elpriser. Och hur höga det blir, det är självklart beroende på gastillgången, vilket väder vi får, kallt det, vilket väder det kommer att vara i våra grannländer också. Så det är många saker som påverkar, men vi måste ju ta höjd för att vi har en situation, en prisbild som vi inte har sett tidigare. Men tror du att det blir, om vi tittar, nu var i september, då blev det jättedyrt. Japp. Sen blir det billigare i oktober. Japp. Kan man andas ut lite och tänka att det kan, nej. Det tycker jag inte du ska göra. Nej. Utan det skulle kunna gå tillbaka till septembernivåerna och högre absolut, än så. Absolut och högre än så. Högre än så. Ja. Det här är ingen quick fix. Utan ingen quick fix. Så du tror vi kommer ha så här även nästa vinter? Ja, definitivt. Oh, ja. Hur länge? Ja, jag tror vi är en bra bit in på 2030 när vi ser någon förändring. Och vad blir förändringen som löser detta? Ja, om vi kan öka vår elproduktion och vi kan minska vår elanvändning, då kan vi säkert få en mindre effekt av ett högre elpris. Men att vi har ett elpris som varierar över dygnet istället för säsongen som vi har haft, det vill säga effektdimensionerat, säger vi energidimensionerat, det kommer vi att... Sa du nu? Att vi har ett elpris nu som varierar över dygnet. Ja. För länge sedan så hade vi ett elpris som varierade över året. Så på sommaren så band upp priset till exempel. Mm. Vi hade ju liksom energidimensionerat, nu med ett effektdimensionerat system. Och det är det inte längre? Ja, vi har ju det här effektdimensionerat nu, så det kommer ju inte att kvarstå. Så att till 2030, och vad är det som löser ut över 2030? Varför blir det bra då? Det är jättesvårt att säga framåt. Men kan vi producera mera el? Får vi den här omställningen som vi vill sträva efter? Så självklart kan vi ha en bättre sits. Men ett högre elpris kommer vi att ha. Vi kan inte gå tillbaka till de historiskt låga elpriserna som vi har haft tidigare i Sverige. Så vi ska räkna med ett decennium av dyr el? Jag tycker vi ska ta höjd för det. Det lät ju inte så kul. Nej, men det är så här, jag bor i ett äldre hus. Jag kan säga att det märks. Då kommer det fortsätta märkas helt enkelt. Men då är ju frågan, och det är ju det vi ska prata om idag. Vad kan vi göra åt det här? Alltså, vi kan ju inte vänta till 2030 med att göra någonting och bara hoppas att det ska dyka upp mer elproduktion. Helt rätt. Vad gör vi då? Här och nu ska vi energieffektivisera självklart. Det är det som får ner kostnaderna precis nu. Det är det vi kan göra nu. Och på sikt så måste vi självklart bygga ut vår elproduktion. Och det måste vi börja med redan nu. Vi måste ju snabba på tillståndsprocesserna så att det här kommer igång. Men det gäller ju att ta åtgärder som både är riktiga på kort sikt och på lång sikt. Vi får inte göra åtgärder nu som känns bra här och nu, men inte hjälper oss i det långa perspektivet. Det tycker jag är jätteviktigt. Och kan det vara för en åtgärd som känns bra nu, men inte är så bra sen? Ja, det kan ju vara hur man utformar till exempel elstödet. Elstödet? Ja. Anar jag kritik? Om du anar kritik? Ja, jag tycker att vad jag skulle vilja se är en koppling att det skulle hjälpa till att effektivisera. Jag skulle vilja ha en koppling till de som verkligen är i behov av det här och verkligen så att vi får en hjälp att ställa om, att veta vad ska vi göra, vad kan jag göra liksom, och vad leder rätt. Det skulle jag vilja ha en koppling. Så lite kritik? Absolut. Ja. Och då måste vi börja prata lite vidare om energieffektivisering, för att om man nu inte tycker det här är någonting som man har nördat ner sig i eller lagt väldigt mycket tid på, så är det ett ganska abstrakt begrepp. Vad innebär det mer konkret? Det innebär att du är lite mer tajt med dina kilowattimmar. Att du ser hur de andra kan man likna det liksom vid ett såll. Att det läcker. Och i och med att vi har haft historiskt låga elpriser så är det helt självklart att vi har byggt in oss i ett system som är där man har använt mycket el. Det har ju varit liksom rätt ur ett klimatperspektiv. Det har varit rätt ur ett ekonomiskt perspektiv. Vi har inte byggt in oss i ett system där man mäter och kan följa upp. Elen är en klumpsumma. Det står på din elräkning bara så här mycket betalar du. Det står inte vara av tomgång. Det står inte så här mycket går till belysning och ventilation. Så att vi använder ju elen på ett sätt som om det fortfarande har en fri resurs. Och där måste man ju då titta på vad kan jag göra. Det viktiga tänker jag, det är inte att man bara går på alla de här checklistorna och bara, ja, men det är klart det är belysningen eller det är något annat. Utan verkligen börja med, men hur ser det ut hos mig? Sitter jag i en villa som har direktverkande el till exempel, då är det ju hög tid att titta på vad det finns för andra alternativ. Om man tittar på företag, vad kan de göra? Ja, då måste man ju då börja titta på sitt företag. Hur ser det ut? Hur ser det ut för mig? Det vi ser hos företag är att det är ju stödprocesserna. De största potentialerna finns. Det vill säga inte i kärnprocesserna. Inte det som påverkar tillverkningen, vilket är väldigt bra. Utan det är det här. Belysning, ventilation, tryckluft, tomgång. Som är de största potentialerna. Hur stor är potentialen på totalen? Hur mycket kan vi få ner energi? Ja, jag tror att det är
mycket mer än vad vi tror. Och okay. Idag tycker jag vi ser goda exempel som sprids ifrån jättestarka företagare som verkligen lyfter fram så här har jag gjort. Vi ser fastighetsägare som går framåt. Det är de vi måste hjälpa till att sprida för att se liksom vad kan man göra. Och ser, generellt sett så finns ju rapporter som visar på att vi kan ja, vi ganska mycket på el och på tomgång och sådär. Men det som är viktigt här är att se oftast de studierna som är gjorda med ett annat elpris som var ett mycket lägre elpris. Så potentialen tror jag är mycket högre än vad vi tror. Och hur mycket, du säger att den är större än vi tror. Mm. Hur mycket tror du folk tror? Ja, det är ju jättebra fråga av dig. Ja. Jag måste ju fråga det när du säger så. Ja, nej, men jag kan tänka att lyssnar man på våra politiker så känns det som att potentialen inte är så stor, att den ligger på marginalen. Och det är ju inte så att energieffektivisering är lösningen. Vi kan inte effektivisera oss ur den kris som vi är i nu. Men det är en del av lösningen som vi inte kan missa. Och det måste ju komma fram. Men om vi då säger, ponera att vi får ner energiförbrukningen 5 eller 10% eller någonting på totalen. Och då blir det ju ett totaluttag. Men man kan ju också tänka på ja, men timbasis till exempel, att vi kapar topparna. Mm. Vad innebär det? Vad får det för effekt om det skulle hända? Om du tänker att man den flexibilitetsmarknaden, möjligheten att flytta laster i tid är ju jättebra och viktigt. Mm. Att vi använder elen där den inte är så mycket efterfrågan på den. Att vi styr om, laddar bilen på natten, att vi kör disk och tvätt på natten till exempel. Mm. Ändra beteende, nyttja det. Det är ju inte att, det är ju liksom att flytta, det är ju inte att effektivisera och ta bort. Mm. Utan det är snarare att flytta dem till tider då den är mindre hög och då vi minskar de här topplastproduktionen av el som är väldigt dyr. Då går vi tillbaka till effektivisering lite till. Ja. För det är så att jag gick iväg på något annat. Om vi då ponerar att totaluttaget för Sverige som nation går ner 5% en enskild månad. För att alla har gjort lite grann hemma och på sitt företag och så. Vad händer med elpriset i ett sånt läge? Kommer det bli lägre? Ja. Alltså, ju mer vi kan effektivisera, för det första så påverkar det ju din elnota såklart, det här och nu. Och på elpriset gör det så att el som vi kan frigöra i Sverige, den kan vi ju exportera. Och då kan den ersätta fossilbaserad marginalel som är väldigt klimatpåverkande och väldigt dyr. Marginalel är? Den elen som används för att producera en kilowattimme till. Mm. Elsystemet är ju så att, liksom, att om du ökar förbrukningen en kilowattimme då väntar man ju till sist med att slå igång det dyraste kraftverket. Och man också det dyraste som man stänger ner först när man minskar. Mm. Därför säger man att man liksom reglerar. Mm. Det ligger på marginalen. Och det är också frigör el som kan exporteras till Ukraina till exempel. Mm. Du har ju efterlyst en nationell kampanj för energieffektivisering. Tycker du att du har fått en sån? Nej. Inte? Nej. Why? Eller varför? Ja, Nej, jag saknar oerhört mycket en tydlighet för våra folkvalda politiker att det här är viktigt. Energieffektivisering är viktig, det spelar roll. Mm. Vi vet att effektivisering är en ledningsfråga. Vi vet att vi visar forskningen att om en industri inte bestämmer sig för att det här är viktigt, då kommer inte saker och ting att hända, hur busenkelt det än är. Och likadant är det för ett samhälle eller för ett land eller nation. Om vi har ett blocköverskridande, partiöverskridande överenskommelse att det här är jätteviktigt, en kraftsamling som vi hade kring pandemin, då tror jag att det här skulle få en större fart. Eller jag tror att det vore väldigt önskvärt. Det räcker inte med de affischer som vi till exempel ser i tunnelbanan nu, utan mer behövs. Det behövs mer, definitivt. Mm. Intressant. Vill du se något mer initiativ från politikens sida på det området? Ja, men en överenskommelse på något sätt, att man pekar ut vägen och säger att det här är viktigt, så här ska vi göra. Och jag skulle vilja ha hjälp. Nu finns det goda företag som hjälper, ännu mer hjälpa dem att hjälpa den individen eller företaget att ställa om på rätt sätt. Att effektivisera, att använda flexibilitet på rätt sätt, att göra rätt. Att tempel för bort, vi har otroligt mycket elvärme i våra fastigheter. En kall vinterdag så är en tredjedel av den el som vi använder temperaturberoende. Hjälpa till att konvertera bort från det. Hitta liksom åtgärder som leder rätt. Just det. Du, nu börjar vår kvart gå mot sitt slut. Är det någonting mer du vill lägga till innan vi rullar? Nej, men jag avsaknar också den här systemsynen. Ja. Den tycker jag är jätteviktigt att man tittar på. Vi måste klara av att titta både på ha en jättestark fokus på tillförsel men ändå titta på användning. Vi måste kunna ha två tankar i huvudet. Mm. Och systemet är jätteviktigt då.
Tack så mycket. Nu hoppas vi att Ebba Busch satt och lyssnade på detta som gör ansvarig minister och tar till sig och återkommer. Du ska få slå dig ner igen. Och nu ska vi prata om vad hushållen kan göra för att klara vintern. Och då är ju frågan, ska man kallställa huset? Jag satt och räknade på det här hemma och kom fram till att elpriset är riktigt högt, så är det billigare att äta couscous än klyftpotatis, för att det krävs mer energi för att klyftpotatis. Eller så att man ska duscha jättesnabbt. Eller finns det något smartare sätt? Det ska vi diskutera med våra två nästa deltagare. Jag vill välkomna fram Filip Bertland och Björn Berg. Filip är Sverigechef på elhandelsbolaget Tibber. Och Björn, du är vd. Varsågod, här har ni. Ja, jag går in fast. Kom här. Gör det. Närmare så. Och Björn, du är vd på Engenic som vi ska prata mer om strax. Jag tänkte börja med dig, Filip. Ja. Nu sitter ju en publik här. Vissa kan jättemycket och andra kanske inte kan lika mycket. Mm. Om jag skulle fråga dig, vad gör Tibber? Ja. Varför står du här? Varför står jag här? Ja. Så först och främst så affärsmodell går ut på att vi försöker sänka förbrukningen eller flytta förbrukningen till billigare eller timmar på dygnet där man minskar belastningen på elnätet. Så det innebär också att i och med att vi vill sänka vår kunders förbrukning så tjänar vi inga pengar på elen vi säljer, som är den vanliga affärsmodellen för elbolag idag. Och Tibber istället, hur tjänar vi pengar? Då får vi ofta frågan. Ja, precis det. Jag tänkte avbryta det och fråga att du tog det själv. Exakt. Vi tjänar pengar på en avgift, 39 kronor i månaden som våra kunder betalar. Och för den avgiften så får man massa funktioner i vår app. Och i appen syns då pris per timme. Vi är då ett timpris, erbjuder bara ett timprisavtal. Timpris per timme, då ser din historiska förbrukning per dag, vecka, månad. Vi har massor av olika produkter som man kan koppla till Tibber. Och på så sätt, till exempel flytta sin förbrukning om du har ett värmesystem, om du har en elbil, så kan du flytta den här förbrukningen till timmar på dygnet när elpriset är lägre. För idag är det ju en stor kostnadspost för konsumenter där ute, elräkningen. Men även då, inte bara ur ett kostnadsperspektiv, ur ett hållbarhetsperspektiv också, att vi kan flytta förbrukningen till timmar på dygnet för att minska belastningen. Och gör många det så får det stor effekt. Jag måste ta en kunskapsfråga här, tänker jag. Du pratar om timdebiterad el. Det finns andra typer av elavtal också med rörligt pris och fast pris. Hur skiljer ni er från dem? Precis. Vi har ju fast pris där du betalar ett fast pris under en viss avtalslängd då. Och det kan ju passa den som vill veta exakt vad man betalar per kilowattimme. Och sen har du rörligt på månadsbasis där du betalar ett genomsnitt för ett helt område för det området. Så det beror på, då påverkas man hur sin granne förbrukar el till exempel, som vilket påverkar ditt pris i slutändan. Så då får du ett pris för hela månaden. Även om det heter rörligt, men det är rörligt på en månad. Och den skiftar i sig då till nästa månad och så vidare. Och sen har du timprisavtal och då ändras timpriset varenda timme upp och ner beroende på utbud och efterfrågan. Så när det är mycket, mycket efterfrågan, då går priset upp. Och det är ofta kanske på kvällen när folk kommer hem och lagar mat eller på morgonen när man hemma duschar och industrierna är igång och så vidare. Och sen går det ner kanske på nätterna eller på vissa timmar på dagen när det är mindre efterfrågan helt enkelt. Och då är ju nästa fråga här som jag tror många av er kanske sitter och klurar på också. Ponera att jag sitter med ett rörligt avtal, alltså när det följer mitt område. Och egentligen handlar mest om att jag energieffektiviserar, använder färre kilowattimmar hemma. Mm. Går till ert avtal där jag också kan påverka priset utifrån tid på dygnet. Hur mycket pengar kan jag spara på det? Har ni någon, vad sparar folk generellt eller sparar de någonting? Absolut. Vi ger ju makten till våra kunder att verkligen kunna spara. Och detta gör man ju, detta sker ju på automatik. Att du, när du kommer hem med din elbil och sätter den på laddning, så börjar den inte ladda direkt när du kommer hem. För då kanske det är dyrt. Utan den laddas på kvällen när det kan vara 10 gånger min lägre elpris. Om man kollar till exempel de senaste siffrorna från Svenska Kraftnät. Då jämförde de alla Sveriges hushåll i september. Jämfört med september 2021. Så 22 år jämfört med 2021. Och då i högst upp i norr, i SE1 som det heter, så hade deras förbrukning minskat 14%. Och så kollar vi på samma data då för Tibber-kunder. Och den har minskat 20%. Och om vi kollar, vad gör det med elräkningen? 20%. Ja, det gör ju... Bortsett från, alltså, om jag köper klockan 1 på natten istället för 1 på dagen.
Alltså det beror ju på när du har köpt det, för vilket pris du har köpt det, hur det påverkar din elräkning. Men det påverkar såklart, får du ner din förbrukning 20% så får du ju en substantiell effekt på din månadskostnad. Mm. Då tänkte jag att vi ska gå vidare till Björn. Ja. Du är vd på ett företag som heter Engenic. Mm. Vad gör ni på Engenic? Vi digitaliserar energisystemet. Vi är ett digitaliseringsbolag, vi är ett mjukvaruföretag. Vi samlar in jättemycket data från våra kunder. Men vi gör det genom att koppla upp kunderna också. Och vi började med en produkt, för kan vi göra det här för villägare så kan vi göra det för alla fastigheter. För det är framförallt fastigheter vi jobbar med. Och vi, vad vi gör det är att vi tittar på hur du förbrukar din el hemma. Styr den förbrukningen så att det gynnar energisystemet. Inte bara mot elpris, för det finns en hel del andra saker. Om ni tror att marknaden, energimarknaden bara är det här spotpriset per timme, så tror ni jättefel. För det finns 6-7 marknader till också som elen handlas för innan den kommer hem till er. Det är en massa reglermarknader och Svenska kraftnät, intradagmarknader, terminsmarknader och så vidare. Och allt det här måste samspela tillsammans. Så det är den marknadssidan av det här. Tillsammans med det fysiska elsystemet. Vi måste ju kunna transportera elen hit in till Stockholm. Och det är ett jätteproblem just nu. Jag tror det saknas 300 megawatt i Stockholm eller någonstans där. Jag vänder mig till Henrik här som nickar lite grann. Och det är jättemycket effekt som saknas för just nu. Och det här kommer att växa under de närmaste åren. Man gräver nya kablar och allting. Så här gäller det att också få fram elen när det finns kapacitet i ledningarna. Så det är två saker som måste samspela. Det här är ganska avancerat, så då måste man jobba mycket med data för att göra det här. Jag kommer till dig som privatperson och säger hej Björn. Ja. Hjälp mig effektivisera min energikonsumtion hemma. Ja. Vad gör du då för mig? Ja, vad jag gör då är att jag oftast, om man tittar på vad du förbrukar din el någonstans, du har en eluppvärmd villa. Jag har en bergvärmepump. Du har en bergvärmepump. Det står för mer än hälften av din elförbrukning på året. Bara uppvärmning. Sen har du varmvattnet på det dessutom. Vad du ska göra där, det är att titta på, okej, din bergvärmepump försörjer ett vattenburet värmesystem som lagrar väldigt mycket energi i ditt hus. Det vill säga, vi kan stänga av din värmepump när elen är dyr. Du kan köpa en tjänst, eller en pryl för. Du köper en pryl för, ja. Som ni tillhandahåller. Så ni tillhandahåller till exempel via de som säljer timprisavtal. Som till exempel Tibber som är en av våra kunder. Då kopplar jag in den i min pump och då kan ni stänga ner den när det är dyrt. Ja, utan att du märker någonting dessutom. Och inte bara det, vi säljer det här till också till olika elbolag. Vi har elleverantörer som vi har till exempel ett avtal nu med E.ON i Vaxholm. Där man har problem med effekten därför att Trafikverket ska elektrifiera färgerna ute i Vaxholm. Och det finns ingen effekt att få där för att regionnätet kan inte leverera den effekten. Då hjälper vi till att när styra ner de här toppeffekterna. Så det är inte bara elhandelsdelen. Utan då, och då får alla kunderna betalt för att hjälpa till att hålla även transporten av elen nere. Men när inte det behövs, då styr vi på elpriset. Så att ni installerar, då går till Vaxholms exemplet. Ja. Ni har installerat, vad då för någonting i deras villor? Eller det är en liten styrdosa som man kopplar upp till internet. Du får en app i telefonen och så säger jag, om jag har timprisavtal så styr du på timpris. Hur hårt vill jag ska styra på timpriset? Ja, jag vill styra jättehårt för jag vill inte göra någonting alls. Min effekt går ner till i princip noll dagtid. Hemma. Jag har ju självklart de här grejerna hemma också. Och då när kan man tycka att ja, men det blir kallt hemma hos folk när man stänger av värmepumpen. Men det är det som våra algoritmer kan. Vi tar ju in så himla mycket data. Så att vi tittar hur ditt hus beter sig om vi stänger av din värmepump i förhållande till vad det för väder ute. Och så gör vi den smartare. Och det roliga är att vi faktiskt energieffektiviserar också. Mer än hälften av våra kunder sparar mer än 10% med förbättrad inomhuskomfort. Så dåligt funkar din värmepump idag. Och dessutom börjar du styra det här på timpris. Då kan du göra 20-30% till lätt på priset. Jag själv halverade min elräkning på timpriset. Jag halverade min förbrukning i september och i oktober. Bara genom att förbruka min el smartare. Jag har fortfarande 20 grader hemma. Jag har fortfarande min elbil som laddar, men på smarta tider. Det här går att göra jättemycket. Och det roliga är att det dessutom hjälper hela energisystemet. Därför att om jag förbrukar mer när det finns gott om el i systemet och det finns transporter av elen, som till exempel när vinden blåser, då kommer det bli mer lönsamt för vindkraftsägare att investera i ny vindkraft. Vi kan ju snabba på den här omställningen, för priserna kommer ju höjas de låga timmarna och bli billigare de dyra timmarna. Så det här är en del. Marknaden hjälper till i omställningen om vi kan styra det här. Och faktiskt, det är precis så en marknad ska fungera. Om man läser marknadsekonomi 101 så är det ett priskryss. Men tidigare har inte kunden haft makt att flytta sin förbrukning efter priset.
Nu har du det. På det temat så vill jag fråga er båda. Ni talar om kundmakt egentligen båda, så man får möjlighet att påverka sin räkning på ett helt annat sätt. Ni båda, som jag förstår det nu efter att ha pratat med er, jobbar med digitalisering av olika slag. Är den här elmarknaden för konsumenter lite omogen när det kommer till digitalisering och effektivisering? Eller är det så att det... Hur ser ni på det hela helt enkelt? Om jag börjar med dig, Filip. Alltså först och främst så ser jag ju en stor förbättring om man jämför bara med 2-3 år sedan, hur alltså konsumentens kunskap, för jag tror den är viktig. Vad kan jag faktiskt göra? Vad kan jag påverka? Innan, när jag i alla fall... Den uppfattningen vi har på Tibber, att för några år sedan så visste man knappt att man kunde påverka själv sin elräkning eller sin faktura. Och idag är det väldigt många som börjar förstå att okay, jag kan ju faktiskt göra något själv. Jag kan ha smarta produkter som Björn pratar om. Jag kan koppla min bil smart och på så sätt påverka mina kostnader. Jag kan ju koppla upp värmepumpen till Björn. Kan jag koppla upp ett element till dig? Absolut, du kan koppla upp element, laddboxar, olika bilmärken till elbilar. Så det finns massor av prylar du kan koppla upp. Vi kommer tillbaka till frågeställningen, jag frågar dig också Björn. Tycker du att den här marknaden har, så att säga, ligger i digitaliseringens framkant, eller tycker du inte det? Alltså marknaden som är, om man ska ta energimarknaden som sådan, nu kommer jag med lite allmän kritik här, men energimarknaden formades 1996. Då hade vi många fler kärnreaktorer, vi hade inte lika mycket vind och sol. Vi hade en helt annan typ av energisystem jämfört med vad vi har idag eller vad vi kommer ha efter 2030. Och här måste vi reformera elmarknaden. Så att, jag vill säga så här, energimarknaden som sådan hänger inte riktigt med vad som händer i den tekniska förändringen just nu. Där måste det till en förändring, och EU har faktiskt fattat de första stegen där det kommer in de här nya rollerna som vi är, som kallas då för aggregator eller balance service provider som det står i EU-lagstiftningen. Och det här kommer ju implementeras i Sverige också. Det ligger på Energimarknadsinspektionens bord idag att göra det. Så att vi är inte riktigt där än, men vi är på väg. Jag tänkte fråga er en fråga jag ställde till Louise, och Louise var inte, det handlar om politiken och vad politikerna gör. Louise var inte jätteimponerad, uppfattade jag, men du får lägga orden i din mun, och det tänker jag göra som moderator just idag. Du får säga till annars. Tycker ni att politiken är på frågan? Jag tycker väl att inte tillräckligt. Nu hade vi det här senaste, de kom med att man ska få tillbaka en del av sin historiska konsumtion då. Visst, det är en viss del, men det är ju väldigt retroaktivt. Vad vi gärna hade sett kanske hellre är att du kan, det finns så mycket att subventionera. Idag finns det uppvärmda hem. Att det kunnat vara subventionerat sådana här delar, ett visst del och isolering. Så vi är proaktiva och på så sätt kan förbruka mindre el i framtiden till exempel. Så att energieffektiviserande åtgärder, till exempel byta av ett värmesystem hemma. Ja, exakt. Nu vet inte jag, men nu kanske konsumenter tänker, men vänta lite, det kommer till sånt här nästa år, så vi kan köra på som vanligt. Istället för att verkligen fixa problemet. Och även utbildningen, att det har pratats rätt lite om i media att du kan flytta förbrukningen mot timmar på dygnet för att på så sätt minska belastningen på energisystemet. Det är mycket om framtiden, vilket tar många år, och kanske lite om vad kan vi göra nu också. Vad säger du Björn? Gör du godkänt till politikerna? Nej, absolut inte. Nej, alltså för det första, om man tar elstödet, ja, jag förstår att det finns människor som har behov av att få någon form av kompensation. Det finns något som kallas för energy poverty i Europa. Så det finns även i Sverige, att de som har svårt att betala sin elräkning. Men däremot så håller jag med Filip att utformningen måste göras så att det här blir en varaktig förändring. Alltså det är 55 miljarder i stöd som går ut nu. 5,5 miljarder skulle räcka för att utrusta alla Sveriges vattenburna villor, eldrivna, med vårt system. Nu är jag lite proaktiv här, men det skulle i sin tur i princip släta ut dygnspriset under vinterhalvåret på elbörsen. Det finns en rapport på Energifors som beskriver precis den här händelsen. Men då måste man också se till att man reformerar marknaden så att man tillåter kunderna att göra det här. För annars kommer det bli kaos på elmarknaden. Det är inte tillåtet idag? Det är jättetillåtet idag, men marknaden kommer inte klara av det faktiskt. Därför att kundmakten, marknaden är inte utformad att kunderna ska ha makt. Och det är det som måste till, att vi måste reformera marknaden till. Så att politikerna, ska säga så här, förstår inte frågan. Och det måste man börja göra, förstå frågan.
Det blir den här panelens sista ord. Och återigen, sitter du Ebba Busch och tittar på detta så har du hårda ord här från Björn Berg på Ingenic. Filip Bertland, Björn, stort tack för att ni kom. Ni ska få slå er ner igen. Nu ska vi skifta fokus, tänkte jag. Från hushåll till företag. För det är ju faktiskt inte bara så att det är privatpersoner som drabbas av höga elpriser, utan även många företag, inte minst Stockholms handelskammares medlemmar, känner av konsekvenserna av den energimarknad vi är på väg in i. Och under hösten har vi också återkommande kunnat läsa om företag, kan vara bagerier till exempel, eller industrier som antingen gått omkull eller fått ställa om sin verksamhet ordentligt för att kunna hantera energipriserna. Och vad kan man då som företag göra för att dämpa kostnaden och hantera det här? Det tänkte jag prata med två väldigt kunniga personer som jag har med mig här idag. Det är Jenny Larsson som är vd för Schneider Electric och Mitra Pakadam Kiasat som är regionchef för Siemens Smart Infrastructure. Varmt välkomna upp. Ja, en applåd, vad trevligt. Tackar. Bra att ni hjälper till här i publiken. Jag tänkte börja med dig, Jenny. Vi kör samma format. Jag kommer fråga dig, vad gör ni på Schneider Electric? Tack för frågan. Ja, men Schneider Electric, vi är en global leverantör för energihantering och industriell automation. Och globalt så har vi ungefär 130 000 anställda och i Sverige är vi 1200. Nere i Lund har vi faktiskt ett av våra globala forskningscenter för just digital buildings, alltså som handlar just om energismarta och effektiva byggnader. Sen har vi förstås en uppsjö då, produkter, lösningar, mjukvara, servicetjänster kopplat till de här delarna som jag har nämnt. Så att, vad för typ av kunder har ni då som kommer till er och ber om hjälp? Alla möjliga kunder. Vi levererar ju till hushåll och kunder som vi precis har pratat om, alltså privatkonsumenter, men till all typ av industri. Vi finns i bagerierna, vi finns i vattenverken, vi finns i stålverken, vi finns överallt egentligen, och i infrastruktur förstås, och datacenter. Som jag står på ner att jag driver ett företag av något slag som är lite energiintensivt. Och står med septembers elräkning och tycker det där var ju inte så roligt. Och jag ringer dig. Hur mycket kan du hjälpa mig spara då i procent? Det beror förstås väldigt mycket på vilken kund det är och var man finns någonstans och hur systemet ser ut redan. Med de kunder som vi går ut till så är det inte ovanligt att vi hittar potentialen mellan 10% upp till 60%. Och då börjar 60%. Ja, absolut. Det kan definitivt hända beroende på var man finns förstås och hur förutsättningarna ser ut. Vad gör man för att ha potential att gå ner 60%? Ja, det handlar ju väldigt mycket om det system som man har och vad man har gjort sedan tidigare. Men jag menar, det som vi börjar med att göra då är förstås att kartlägga hur ser det ut. Vad vet kunden om sin energiförbrukning? Och det handlar ju också väldigt mycket om att mäta. Sätta upp sensorer och mätverktyg för att få en bild helt enkelt. Och utifrån det så kan man ju helt enkelt se vad man har den stora förbrukningarna och då också potentialen. Sen vill man ju åtgärda det och då kan det ju vara investeringar som behöver göras i mer effektiva motorer, du behöver effektivare ventilationssystem eller värme, vatten, vad det nu än kan vara. Och då behöver man ju sen också automatisera det som går att automatisera så att du får en så effektiv och automatiserad hantering av det här framåt som möjligt. Då kan man göra det med hjälp av er? Ja, definitivt. Sen så har vi det här med digitala verktyg och själva möjligheterna som finns i digitaliseringen framåt där vi ju ser en jättepotential. Och det är inte bara vi själva som har de här produkterna och lösningar utan vi jobbar också väldigt mycket med andra partners som kanske ligger allra längst fram vad gäller AI-simuleringar, AI-verktyg där vi ju tillsammans med våra partners kan erbjuda dynamiska modeller till kunden där du verkligen kan ta hänsyn till många andra faktorer. Det kan vara om du har fastigheter så handlar det förstås om både väder, det handlar om kommande elpriser och så vidare. Mitra, byter vi över till dig. Gör ni samma sak på Siemens Smart Infrastructure eller skiljer ni er från Schneider? Jag blir så glad för det är ju väldigt mycket lika och det vet vi ju utifrån att vi har pratat tidigare. Schneider och Siemens samverkar egentligen på samma marknad och samma typ av produktportfölj, inte minst tjänster. Så
jag skulle vilja lägga till, för jag tyckte det var så bra förklaring, också det här samspelet vad det gäller när man då skapar de här smarta byggnaderna och smarta elnäten, att de också kopplas samman. Så det finns flexibilitet i flera olika led. Så jag, då är inte 60% en sån jättekonstig siffra. Och sen handlar det ju procentsatsen, det är ju också statistik. Vad utgår vi ifrån och så vidare? Och med tanke som Louise sa, priserna generellt, nu blir det ännu lättare egentligen att nå de här höga effektivisering och besparingsnivåerna. Men dessutom skapar man det här samspelet i konnektivitet med andra byggnader och sätter samman det i mer system med våra överordnade system då. Så tror jag att man ganska lätt dessutom överstiger 60, och det vet jag att både vi och Schneider har erfarenhet av. Så måste jag fortsätta fråga er på det här temat, att ponera då vi tittar ut här över husen här i området. Det är ju många, ja men det är fastigheter här som alltså har hyresgäster och säkert en del kostnader och sådär. Så att ni skulle kunna gå in i respektive hus och koppla ihop dem så de pratar med varandra och få då en ännu högre energieffektivisering. Nu ska vi se, jag håller på, jag vet inte, hör ni mig nu? Ja, hör det, ja. Ja, absolut. Det kan vi göra. Och det, självklart så handlar det om att man måste ha vissa mätpunkter och det måste vara ett samspel och en struktur. Och det är det här med hållbar investering egentligen. Och inte bara mäta, men också att mer långsiktigt titta på hur ska vi mäta, hur ska vi planera den här energieffektiviseringsprojektet då, planen. Sen går det ju att göra det i olika etapper givetvis, att man börjar med att först kartlägga och så utföra olika åtgärder och så gör man det därefter. Och sen så, inte minst, så finns det ju dessutom funktionsavtal som man kan ta hjälp till. Där företagen... Funktionsavtal? Ja, det är en finansieringsmodell som vi dessutom erbjuder våra kunder, där man har en möjlighet till en avkastning eller en avbetalningsplan för de här investeringarna som egentligen betalar av hela den här modellen vad det gäller effektiviseringsprojekten. Så att om, som jag förstår det rätt nu, att jag går till er och säger hej, snälla fixa mitt hus. Ni fixar, eller där vi har mitt företag, ni fixar det huset och så sparar jag 50% och så betalar jag då hälften av den besparingen till er som tack för hjälpen. Skulle man kunna säga, men man får faktiskt en väldigt fin utdelning vad det gäller att man kanske inte behöver ha möjlighet till att göra hela den investeringen på en och samma gång och så vidare och ändå vara med och göra en mer hållbar plan. För man kan ju göra små genvägar i investeringarna, då kanske inte det är lika hållbart om man tänker på det stora hela. Jag måste fråga er båda, någonting jag står klurat på här en stund. Och det är, man har ju ofta bilden, eller vi har, jag tror det om man inte är insatt i de här frågorna, att alla har redan gjort allting. Man har effektiviserat för att det vet man är viktigt och det påverkar ju slutresultatet för företaget. Är det så? Nej, så är det verkligen inte. Det är klart att vi har pratat energieffektivisering länge i Sverige och i många andra länder också förstås. Så att vi har ju tagit stora kliv jämfört med vad vi var tidigare. Men det finns ju en jättepotential. Och så mycket mer kan vi göra också tack vare digitaliseringen. För jag är jättebra glad att du lyfte också det här perspektivet. Inte bara den egna industrin eller den egna fastigheten. Det finns ju verkligen en väldigt stor potential att fånga i att både lära känna datat och förbrukningen i sin egen industri eller i sin fastighet. Men den ännu större potentialen som går att fånga, det är ju just när data också kan delas med och man tittar på systemet utanför den egna industrin eller fastigheten. Om vi tittar på till exempel datacenter, det är ju ett väldigt bra exempel och det finns många lyckade projekt i Sverige och i andra länder. Just om du då tittar på samhället lokalt där du befinner dig, vilka förutsättningar har vi? Både i den byggnad som vi bygger med den överskottsvärme som vi kan dela med oss av till kanske ett närliggande fjärrvärmenät. Hur kan man koppla ihop det här systemet med det varma vattnet, med elen, i vissa fall kanske även vätgas som energibärare, om det finns i samhället som nyttjas av någon industri, så kan du bygga ihop det här systemet på ett effektivt sätt. Och där säger data liksom oerhört viktigt för att optimera både det interna i industrin eller fastigheten, men också som sagt delandet med andra. Så till din fråga där om potentialen, det finns definitivt en väldigt stor potential kvar. Och om jag bara ska säga apropå fastigheter, tittar du på renoveringstakten i Europa så är den 1-1,5% per år av det totala beståndet, och det räcker inte, vi behöver dubbla den renoveringstakten om vi ska nyttja den potential som vi har
vad gäller fastigheter. Vad är renoveringstakten som jag då förstår ett mått på hur många fastigheter totalt som så att säga fixas? Du renoverar så kan du ju verkligen, då tar du ju chansen att energieffektivisera. Och om man tittar, är det samma i Sverige? Ja. Mm. Jag tänkte vi ska skifta lite fokus. Nu har vi pratat mycket om era företag och vad ni erbjuder. Jag vill prata lite mer nutid. Märker ni av ett ökat tryck och efterfrågan på era produkter med anledning av de senaste tidens priser? Absolut, skulle jag säga. Är det ett jättetryck eller är det ett lite grann? Jag skulle säga att det är en ändring i mentaliteten. Alla kundkontakterna har blivit mycket mer fokuserade mot just det här elpriserna, effektiviseringsplanerna. Man är öppen på ett annat sätt vad det gäller de här hållbara lösningarna. Vi jobbar ju väldigt mycket utifrån att connecta eller koppla samman den verkliga världen med den digitala världen. Och tidigare har det varit kanske lite svårare att komma in och prata om de delarna vad det gäller uppkopplade system. Man har velat ha en fungerande system på plats. Men nu blir man mer och mer intresserad av just att kunna hjälpa dem, inte bara kartlägga men också komma med åtgärder och vara proaktiva i hur man kan då införa lösningar för att också energieffektivisera. Och också, det handlar ju om en driftvinst också, att inte stå still, och då kan man proaktivt också vara där och åtgärda. Märker ni av ett ökat tryck nu under hösten? Jo, vi märker av ett ökat tryck. Men jag skulle vilja lyfta också att det finns faktiskt fortfarande mycket hinder kvar. Liksom. För man tycker, ja, det finns en jättepotential att ta. Och varför sker det inte snabbare då? För det var som Louise lyfte tidigare. Det absolut smartaste sättet liksom, här och nu för att spara energi är förstås den sparade kilowattimmen. Det är det som hjälper till med både sänkta elpriser och så vidare. Och det är ändå, det är ju, man behöver ju göra en investering ofta på något sätt för att kunna energieffektivisera. Och det är mycket som företag och industri ska prioritera. Så att det finns fortfarande en begränsning i kapital. Och att allokera det och fördela det till just energieffektivisering, det är något som vi ser liksom som ändå ett hinder. Och där kan ju ytterligare stöd och incitament att man har industrikliv eller annat liksom fortsatt och pengar som man kan ansöka för att göra sådana investeringar ser vi som en viktig komponent för att få ytterligare fart på det här. Sen är det mycket kunskapsfrågor. Också resursfrågor. Alltså vi pratar kompetensbrist och resurser överallt. Så att det är också någonting som gör att vi inte har den takt som vi behöver ha. Och det finns flera. Jag gillar verkligen den här kunskapsfrågan, för jag vet att Filip var inne på det också. Det handlar om att också skapa kunskap, inte bara om vad man kan göra, men också just den här finansieringsdelen som jag nämnde tidigare med funktionsavtal. Mm. Det är ju en del företagare och företag som tittar på detta nu eller sen, för det här webbsänder vi också. Och om de då vill ha ett handgripligt tips, här, nu blir det snart dyrt. Vad är den lägst hängande frukten? Vad kan jag göra? Vad säger ni då? Man måste kartlägga så att man vet vad de stora förbrukningarna är i just sin industri, vilket självklart skiljer sig väldigt mycket åt vilken typ av företag det är. Mm. Men kartlägga och vidta åtgärder vad gäller de stora delarna. Mm. Så kartläggning, säger du också kartläggning? Jag håller med. Men jag tror fortfarande att utbildning av att få en större kunskap och förståelse. Vi pratade tidigare, det går mycket fortare utifrån en lågt hängande frukt. För vet vi vilka åtgärder, vad är energibovarna, hur kan vi ändra beteendet? Jag menar, tittar man på hushållen, Louise nämnde det här att den har minskat med, jag tror hushållen minskade med 18% sin energikonsumtion när det blev som dyrast. Och det var ju bara enbart av beteendeändringar. Så jag tror kunskap är det absolut lägsta frukten att ta där. Är det lika lätt att få ett företag att justera sin energiförbrukning som en konsument? Jag tänker, jag får ju elräkningar hem och det svider hos mig. Men om jag jobbar någonstans så kanske jag inte bryr mig lika mycket om det kostar. Det är därför man behöver också bygga in automation i systemet så att man löser väldigt mycket automatiskt på sikt. Mm. Kring det. Har du något tillägg till det? Jag tycker det är helt rätt. Sen så kommer ju också lite företagskulturen in också. Hur mycket värdesätter man hållbarhet i sin hela verksamhet och så vidare. Och där vet jag att både Schneider och vi är väldigt gröna. Och det tror jag är återigen det här beteendet i samband med tekniken som hjälper oss. Sista fråga till er. Samma tema som andra fått också om politiken. Skulle ni vilja göra något medskick där till de som nu sitter och håller i de här frågorna?
Ja, men ytterligare upp på agendan. Alltså, det har ju varit sånt stort fokus på produktionen. Lite polarisering i den frågan. Det har varit så mycket fokus också på att bygga elnät. Vilket ju är A och O absolut jätteviktigt. Men alltså, energieffektivisering måste upp tydligare på agendan. Och jag är jätteglad att den har kommit upp på agendan nu under hösten. Men det behövs ju än mer. Och vi behöver som sagt också ytterligare incitament för att få fart på och fånga den potentialen som finns. Jag skulle vilja slå ett slag för just det här fokuset på att skapa ett forum där både fastighetsbranschen men också digitaliseringsleverantörerna kommer till tals. Där man tar ett fast grepp om vad är det för tydlighet behövs det för att samla data och vad för modernisering av system behöver vi. För där kommer det väldigt mycket och jag hör det att man har inte kommit så långt som man behöver. Så här behöver vi slå ett slag för det. Mitrapak Adam Kiasat och Jenny Larsson, stort tack för att ni kom hit. Ni ska få slå er ner igen. Nu ska vi gå till dagens sista panel. Vi har pratat konsumenter, vi har pratat företag. Nu ska vi prata lite mer om energisystemet, tänker jag. Och det ska vi göra med två personer som kan det väldigt väl. Det är Henrik Engdahl som är produktområdesansvarig för el på Stockholm Exergi. Och det är Henrik Bergström som är Head of Public Affairs på Ellevio. Varmt välkomna upp. Och en applåd där också på sin plats. Henrik. Jag säger Engdahl och Bergström. Nej, men vi börjar med Henrik Engdahl. Vad gör ni på Stockholm Exergi? Vi gör väldigt många olika saker. Men i första hand ska jag säga att vi producerar fjärrvärme. Vi producerar kyla. Vi producerar el. Och vi behandlar avfall. Där har vi våra basservice. Och hur kopplar då er? Ni producerar el. Producerar ni mycket el? Eller vad innebär den produktionen för Stockholm? Ja, vi är en nyckelspelare för att få Stockholm att fungera. Jag skulle säga att utan vår elproduktion så skulle det bli väldigt skakigt. Hur menar du då? Den el som behövs i Stockholm är så pass stor att den överföringskapacitet som finns in till Stockholm räcker inte riktigt till. I och med att vi har elproduktion inom ramen för den här gränsen så gör vi att det egentligen fungerar totalt sett. Hur mycket el handlar det om? Flera hundra megawatt. Om man ska ställa det i relation till någonting, vad motsvarar det? Hur många kärnreaktorer? Ja, en ungefär. Om vi säger att Stockholm har en kapacitet att föra in el på ungefär 1600 megawatt så kan vi producera någonstans mellan 3, 4, 5, kanske 600 megawatt. Det är en betydande andel. Det är en betydande andel. Det kan ju göra skillnad, tänker jag, i vinter då. Kommer ni gå för max i vinter för att avhjälpa elpriserna? Alltså vi kommer ju göra vad vi kan för att hjälpa systemet. Och jag blev väldigt glad när du inledde med att prata om ett energisystem och inte ett elsystem. För att vad vi gör är att när vi producerar värme så använder vi resurser på ett effektivt sätt för att värma upp fastigheter. Istället, om inte vi hade gjort det så hade man behövt använda el för att till exempel driva värmepumpar. Så att på det sättet avlastar vi elnätet. Vi har också en lokal produktion så att vi producerar el där den verkligen behövs. Och det gör att det här bidrar till att både stabilisera och stärka upp elsystemet och energisystemet. Och då i vinter, och vi får komma tillbaka till den frågan, för jag är nyfiken. För ni tillverkar ju en del el då här i Stockholm. Kommer ni maxa ur i vinter? Eller hur kommer er elproduktion se ut? Planerar ni det eller hur funkar det ens? Ja, men i grund och botten så handlar det om att vi utgår från de förutsättningar som finns på marknaden. Om det finns ett väldigt stort behov av el, då kommer vi producera väldigt mycket el. Mm. Det som signalerar det stora behovet, det är ju prissignalerna på marknaderna. Mm. Stort behov, ökade priser och då finns det ett värde för oss att producera el. Då måste vi prata om den här marginalel, kilowattimmen, den här sista, den dyraste att tillverka. Var ligger er smärtgräns? Vad börjar bli intressant att producera? Hur mycket ska det kosta för att ni ska kicka igång? Jag kan inte säga en exakt nivå var den finns någonstans. Men vi har ju många olika sorters produktion i vårt system. Och det gör ju att vi får en väldigt god möjlighet att optimera hela tiden. Mm. Så att om det är väldigt, väldigt låga elpriser på natten. Då kan vi köra igång värmepumpar. Och så kan vi ladda en stor ackumulatortank som fungerar som en stor termos. Och när det blir ett väldigt stort behov av el på sommaren. Eller på morgonen menar jag. Då kan vi dra ner på vår elförbrukning och istället använda den energin som vi har lagrat i ackumulatortanken. Så att på det sättet kan vi hela tiden balansera utifrån priserna och behoven. Har ni något uppdrag att bistå med den här typen av balans för Stockholmsregionen eller gör ni enbart så att säga på marknadsbasis? I grunden är det marknadsbasis som styr. Vi har ju avtal med våra kunder om att vi ska leverera värme. Vi
Vi har ett avtal med Ellevio att vi ska tillhandahålla en viss effekt för att garantera systemet. Men utifrån det sen så jobbar vi ju företagsekonomiskt. Men sista frågan jag måste ställa också, för det har ju varit en del utspel från er sida här nu under tidig höst om att någon form av utredning har pågått och ni kommer inte få klartecken om något. Kan du berätta lite om det? Den frågan var väldigt luddig, så jag vet inte exakt vad du avser. Men som jag har förstått har ni efterlyst ett tydligare besked från, om jag minns rätt, Svenska Kraftnät kring om ni ska köpa in mer råvaror för att kunna producera mer energi i vinter. Ja, i och med att vi inte har ett formellt uppdrag på det sättet så jobbar vi utifrån företagsekonomiska aspekterna. Och om det är så att någon förväntar sig att vi ska ha ett extra stort lager för att kunna producera om ifall att någonting skulle hända, då behöver vi få ett tydligt sådant uppdrag. Mm. Och där skulle vi tjäna på att få tydligare förutsättningar och en önskan i god tid i förväg. För det handlar om att vi måste få in bränsle på plats, vi måste se till att vi har personal på plats, både som är utbildad och som räcker för att täcka eventuella längre körpass än vad vi hade tänkt från början. Så det är ett komplext optimeringspussel. Det är lite pusslande. Mycket. Henrik Bergström, du är Head of Public Affairs på Ellevio. Du får samma fråga som alla andra fått för dig. Vad gör ni då på Ellevio? Precis. Jag ska säga, jag skulle kunna säga att vi är bara ett elnätsbolag, men vi är ett energibolag, skulle jag säga. Ni tillverkar el också? Nej, men vi erbjuder energitjänster, en ganska ny verksamhet som vi har startat upp. Så vi har elnätet i Stockholm, Mellansverige och Västra Sverige, både lokalnät och regionnätet. Men sen har vi också startat upp en verksamhetsben som kommer tillhandahålla tjänster inom lagring och flexibilitet, framförallt mot större kunder. Så vi börjar bredda vårt portfölj i takt med att energisystemet förändras. När du säger lagring och flexibilitet, vad menar du med lagring och flexibilitet? Ja, men det är bra. Det är så här ord som alla svänger sig med. Men jag kan ta ett konkret exempel på lagringstjänster. Det finns en balansmarknad där Svenska Kraftnät köper upp behov av nedstyrning av effekt eller mer effekt i systemet beroende på hur frekvensen ligger. Och då har vi köpt upp ett stort batteri som ligger i Grums i Mellansverige. Den säljer vi till Svenska Kraftnät. Så det är ett exempel på lagringstjänster. Om frekvensen går upp för högt, den ska ligga på 50, eller hur? Och går den för högt, vad händer om den går för högt? Då kan det smälla. Precis, då kan systemet haverera. Det finns ju marginaler, men då kan hela systemet kollapsa. Så därför köper man upp. Det är därför den här balansmarknaden bara växer och växer och växer. Och då har vi tänkt att vi vill vara en del av att underlätta systemet. Så där har vi gått in i den delen. Men om man tittar på det som är vår kärnaffär, elnätsverksamheten, och om man tittar på vad vi gör inför vintern, vi har ju ett uppdrag som handlar om att sätta upp elmätare, alltså nya smarta elmätare. Vi har rullat ut ungefär 50% av alla kunder en ny smart elmätare, och det är den som möjliggör att Filip och Björn kan få timvärden och erbjuda timavtal. Det är liksom basen som krävs. Övriga 50 kan inte få timdebitering, menar du? Stor del har då gamla mätare som fortfarande kan erbjuda det, men vi kommer byta ut alla till en modernare standard, eller så byter vi ut dem utifrån efterfrågan, apropå en tidigare dialog vi har haft. Nej, men och sen tror jag att en jätteviktig del som handlar om det avtalet vi har med Stockholm Exergi, det är att vi har en flexmarknad. Alltså det är en ytterligare form av marknad som vi har i Stockholm som handlar om att undvika överbelastning i elnätet. Det är alltså effekt som vi köper som elnätsägare. Just nu så har vi, precis som Henrik sa, vi har inte tillräckligt med nätkapacitet. Så några timmar per år så kommer vi överskrida den kapacitetsbegränsningen. Och då meddelar vi Stockholm Exergi, och Henrik sätter på kranen och börjar producera kraftvärme. Och då gör de det, och så kan vi säkerställa att vi har effekt i Stockholm via lokalt producerad elproduktion. Andra sidan av myntet är att vi erbjuder elanvändare att dra ner sin elanvändning när systemet är som mest ansträngt. Om jag skulle haft ett Ellevio-abonnemang, skulle jag kunna få till, hur erbjuder ni mig att sänka temperaturen i villan? Idag gör vi inte det alls, utan vi går till en aggregator, en björn som har pratat med det redan och säger nu har vi Carl och tusen andra som har skrivit på ett avtal hos oss att styra ner sin elanvändning under ett visst antal timmar. Och sen går de till den här marknaden, Stockholm Flex, och kan erbjuda att dra ner effekten under vissa timmar. Troligtvis i februari, en eftermiddag. Då systemet är som mest ansträngt. Så att Björn kan erbjuda
er då i Stockholm Flex att så här, klippa min och 1000 bergvärmepumpar till. Och det får Björn betalt för. Yes. Genom Stockholm Flex. Och du får betalt av Björn. Jag får betalt av Björn. Jag tänkte fråga er båda nu lite mer om vad ni tänker om vintern. Jag måste börja med dig, Henrik, för att i och med att ni har elnätet så det pratas ju en del om sådana roterande avstängningar. Vad är det? Det finns då två roterande bortkopplingar. Det finns en automatisk roterande bortkoppling och det finns en manuell roterande bortkoppling. Och det är ett sätt för att förhindra att hela svenska elsystemet kollapsar. Det är alltså det fysiska systemet, att när utbudet inte kan motsvara efterfrågan. Och det här brukar komma, det är Svenska kraftnät som är ansvarig för den här manuella roterande frånkopplingen. Och det brukar ges med en kvarts varsel. En kvart innan får vi reda på, okej, nu är det dags med ett visst antal megawatt sätta igång en roterande bortkoppling. Alltså att man väljer vissa områden som kopplas bort från systemet. Det här brukar man få en indikation om dagen innan. Om elpriset hamnar ungefär över 50 kronor kilowattimmen, då är det indikativt att då kommer vi troligtvis stå inför en situation att vi behöver koppla bort. Alternativt går man ut med så mycket information att man frivilligt drar ner sin elanvändning. 50 kronor per kilowatt. Cirka. Det är, nu försöker jag huvudräkna här, men jag tror att just nu så är det 80-90 öre någonting. Ja. Som det kostar. Så det är ett ganska kraftigt påslag. Yes. Mm. Kommer det bli så då? Att vi går upp i 50 kronor per kilowatt i vinter? Ja, alla blickar riktas mot Svenska Kraftnät när de säger att risken har ökat något. Och mer vad det betyder. Vi ser att risken inte ökar i våra nät. Mm. Men ju längre söderut man kommer, desto större är risken. Vad säger ni på Stockholm Exergi? Berörs ni av de här roterande bortkopplingarna? Inte på det sättet, utan vi är snarare en bidragande faktor till att vi inte ska hamna i det läget. Så att kan Svenska Kraftnät lyfta luren till er och säga att hör ni nu får ni gasa för att annars klipper vi det här imorgon? Eller det märker ni på prisindikationen på elmarknaden? Jag skulle svara ja på båda frågorna, men prisindikationerna kommer ju först, så att det är de vi styr på i första hand. Mm. Men Svenska Kraftnät kan tvinga er eller att producera mer? Alltså, i händelse av en kris i samhället så är det klart att det kan komma order uppifrån att nu måste alla rycka in och göra det bästa möjliga för att hålla ihop systemet. Mm. Och i ett sånt läge så skulle det kunna komma en order från regeringen eller från en myndighet. Men den möjligheten finns att, så att säga, ge ett klart direktiv att nu får ni gasa? Ja, alltså det är i så fall alla aktörer som skulle kunna få en sån order. Mm. Att vi har inget direkt eget uppdrag från myndighet eller regering på det sättet. Mm. Om vi tittar, kommer till er också här med frågan om politiken och vad den gör. Vi pratar lite om den redan, men ni vill ha då, som jag förstår egentligen, tydligare besked kring vintern så att man inte hamnar i ett läge där ni står utan personal. Och är det olja ni eldar? Alltså jag tycker vi ska ha olika tidsperspektiv här i den frågan som du ställer. För att i det absolut korta perspektivet, då måste vi göra vad vi kan för att hålla ihop det hela. Och det enklaste sättet är att gå till förbrukningssidan. För där kan vi ganska snabbt vidta åtgärder. Sen på lite längre sikt så måste vi också vidta åtgärder. Då kan det vara att se till att vi har tillräckligt med bränsle för att det ska räcka hela säsongen. Eller vi måste planera för kommande säsonger, kompetensförsörja och så vidare. Sen på riktigt lång sikt, där behöver vi en tydlighet i målsättningen. Vad vill vi att energisystemet ska klara av? Och när vi har satt ett sånt mål, eller vi säger när politiken har satt det målet, först då kan alla aktörer börja sträva efter att uppnå det. Och i den strävan så behöver man också ha tydliga spelregler så att vi kan gå in med de stora investeringarna som det här faktiskt innebär. Gör vi investeringar med en horisont på 30-40 år, då behöver vi veta ungefär hur det kommer se ut i framtiden. Så det är ju en önskan från vår sida på politiken. Tydliga mål, systemtänk, långsiktiga förutsättningar. Vad säger du? Är du nöjd med politiken? Ja, det är man väl aldrig, håller jag på att säga. Nej, men om man tar högkostnadsskyddet så tycker jag att det är helt rätt att man försöker hitta, dels är de här flaskhalsintäkterna, det är inte budgetpåverkan och det är form av skuld till kunderna, skulle jag vilja säga. Om man inte lyckas använda dem för att bygga bort flaskhalsarna över Sverige eller säkerställa mer effekt via kraftproduktion eller vad det är, då är det helt rätt att betala tillbaka dem här till kunderna. Nu har man ju hittat en modell som innebär att begränsningen är att man kan inte diskontera framtida flaskhalsintäkterna. Så Svenska Kraftnät har 55 miljarder. Det är taket, så det är det de kommer dela ut. Utifrån de förutsättningar så har de ju hittat en modell som riktas mot alla kundsegment kommer få ett stöd.
beroende då hur stort är var du befinner dig i SE3 eller SE4. Det andra är det stör inte marknadssignalen. Den bibehålls. Det är ju en retroaktiv återbetalning. Så man kommer ändå träffas av marknadssignalen och ha ett incitament att dra ner sin förbrukning. Och sen tycker jag energieffektivisering då som en annan punkt. Det är ju, det finns ett helt nytt inbyggt incitament att prata om energieffektivisering. Det kostar pengar. Där har vi gnällt om jättelänge att prissignalen är för svag. Nu är den jättestark. Så nu finns det ju verkligen momentum för tjänsteleverantörer och med mer information. Jag vet bara som exempel att Frankrike har dagen innan trafikljus som de går ut med Riks-TV och säger nu är det gult ljus så ni ska förbruka mindre, eller det är rött ljus så man skickar ut det till hela befolkningen. En ganska kraftig signal. Ja, det har vi ju inte här. Nej. Henrik och Henrik, det blir dagens sista ord. Tack så mycket. Ni ska få slå er ner igen. Tack för att ni kom hit. Nu lider vårt seminarium mot sitt slut. Klockan har slagit 13. Innan vi skiljs åt så vill jag börja med att passa på att påminna er i publiken och som följer oss online att för det första, prenumerera på vårt nyhetsbrev. För det andra, följ oss i våra sociala kanaler på LinkedIn, YouTube, Facebook, Twitter med mer och Instagram. Jag vill också passa på att göra lite reklam. Det kan man göra när man står här precis innan ni ska få gå hem. Och det är för kommande evenemang som vi arrangerar. Redan på onsdag så har vi en lunch med Klimatpolitiska rådets ordförande Cecilia Hermansson. Och onsdagen den 16 november arrangerar vi ett seminarium om hur man går från ord till handling när det kommer till den cirkulära staden. Missa inte det, och det kommer ni inte göra om ni prenumererar på vårt nyhetsbrev eller följer oss i våra sociala kanaler. Jag vill avslutningsvis tacka dagens panel än en gång. Det var jättetrevligt att få prata med er. Jag som har modererat dagens seminarium heter Carl Bergqvist och jag hoppas att vi ses snart igen. Tack så mycket!